Sverige har 237 kvinnor dödats de senaste 6 åren. I många av de här fallen visste ingen i deras omgivning om hur de hade det. Ulrika, hon var bara 29 år när hon knivhöggs till döds av sin... I Italien dödades år 2013 149 kvinnor. Det betyder en varannan dag. Det var 14% mer 2012 då 157 kvinnor dödades. En tredjedel av dessa kvinnor dödades med bara händerna. Man behöver inte ha tillstånd att ha pistol hemma för att döda en annan människa. Det räcker att man blir tillräckligt arg för att ta stryptag på en kvinna eller kväva henne. Alla de här kvinnorna, i alla fall så hade det funnits varningssignaler i början av förhållandet. Varningssignaler som de inte hade sett. I alla sådana här fall så finns det varningssignaler som man inte ser. I den här boken, liksom i den andra boken, har jag listat upp en lista av varningssignaler så att man enkelt ska kunna känna igen sig att nej, jag är på väg åt helsike. Jag är på väg att förstöra mitt liv. Det här ska jag säga nej till. Om du alltid behöver vara på din vakt för att inte säga saker som retar upp honom, som gör honom arg, så är det någonting fel i det här förhållandet. Om alltid hans projekt går före dina projekt, så är det någonting fel. Om allting du gör beror på hans skiftande humör, så är det någonting fel. Din självrespekt kanske har minskat på sista tiden. Och varför det? När man älskar en människa vill man ju lyfta den människan. Man vill ju få den människan att känna sig stark och bra. Drar du dig undan? Kanske du inte kom hit ikväll för att du inte kunde ta dig hemifrån. Kanske han har isolerat dig så mycket att du inte längre kan umgås med den du vill. Det är en stark varningssignal. Ingen har någonsin fått dig att känna dig så vacker och älskad. Du känner dig uppvaktad och uppskattad. Kanske han skriver dikter till dig och köper blommor. Han ger dig komplimanger och får dig att känna dig fantastisk. Äntligen någon som förstår dina tankar. Du har hittat en själsfrände och samtidigt en underbar älskare. Och vi pratade lite om vad våld är för någonting. Det finns ju många olika våldsformer. Det är också väldigt viktigt att prata om det. Ja, nu har vi några exempel och tänkte att vi tar några till. Kontroll. Det är inte okej att kolla någons sms. Hur gör du? Du är med din kille framför soffan eller på toaletten. Tar du med din telefon in på toaletten då eller lämnar du det på bordet? För att du är säker på att han inte kommer att läsa dina sms. Om du lämnar den på bordet för att du... Antingen för att du är säker på att han inte kommer att läsa så är det okej. Om du lämnar den på bordet för att du innan har raderat allting som man inte får läsa, då är det ju inte okej. Förstås. De försöker hitta en förklaring till varför personen de älskar beter sig så illa. De undrar om de andra är psykopater eller åtminstone psykiskt sjuka. De frågar mig om man på något sätt kan känna igen en misshandlare. Det är fint att försöka förstå andra människor. Men det är inte nödvändigt. När vi har förstått vad våld är och varför det sker är det lättare att kunna säga nej till det. Vi kan fråga oss själva vad vi vill ha ut av livet och hur vi vill bli behandlade. Misshandlaren får sedan ta sitt ansvar över sitt liv och lösa sina egna problem. Vi har även sett att det finns hjälp att få. Om du fortfarande inte är säker på om du är utsatt för våld så finns det gemensamma nämnare som kan hjälpa dig att förstå om din partner misshandlar. Känner du igen hen i några av dessa påståenden? Hen kommer många gånger i min bok. För att du behöver inte vara en man. Jag pratar ofta, säger ofta
pratar fort och hen har lätt att bli arg. Hen manipulerar sanningen, löften bryts. Hen framställer sig ofta som bättre än andra och vet mer än du. En blick räcker för att skrämma dig. Personen är ofta omtyckt av andra, men kan också bli misshandlade. Det är inte så många som tänker på det. När jag var i Stockholm den 20 november och föreläste så bjöd jag in Akilljouren. Varför låter han henne slå? Varför slår han inte tillbaka? Svaret är ganska enkelt. Han säger, jag slår inte kvinnor. Han säger, jag slår faktiskt ingen. Jag slåss inte. Jag är min. Ingen kan äga någon annan. Min kropp är alltså min. Min själ och mina tankar. Lika väl som att du är din. Jag ska inte styra över ditt liv. Och inte du över mitt. Var och en tar rodret och ansvaret för sitt. Sa jag att jag var din? Ja, det gjorde jag nog. I ett ögonblick av svaghet, då jag av kärlek ville ge allt. Visst kan man ge av kärlek. Det är vackert att ge lycka. Det är uppenbart att närhet, kärleken kan smycka. Jag kan ge hela min själ och lite till. Men jag är mitt befäl och gör som jag vill.